Hej och välkomna till CFO Sweden. Peter Jansson heter jag. Idag tar jag upp lite mer information kring preliminärskatt. Det är lite olika beroende på om man har en enskild firma eller ett aktiebolag. Preliminärskatt är ju någonting som de flesta betalar om man räknar med att gå med vinst, det vill säga. För att jag ska kunna fortsätta leverera videos med intressant innehåll till er om bokföring, redovisning och företagsekonomi så får ni jättegärna subscriba eller prenumerera. Men nu börjar vi titta på varför behöver man ha preliminärskatt. Det enklaste sättet att tänka sig hur och varför man har preliminärskatt är för att man blir tvingad till att betala skatt om man går med vinst i ett företag. Om man har meddelat Skatteverket att man inte ska gå med vinst men går vinst ändå, då kommer man att få betala in allting på en gång, på ett bräde. Man kan se preliminärskatten som ungefär som en avbetalning på den skatt som man kommer att vara tvungen att betala och som man blir skyldig i Skatteverket. Har man ett aktiebolag så är det ganska enkelt. Då är det för 2020 21,4%. För 2021 så kommer det att gå ner till 20,6% i skatt på vinsten på företaget. Så det är den som man lägger upp som preliminärskatt. Så om vi tittar på vad man ska betala för skatt om man har ett aktiebolag och går med vinst med 100 000 kronor. Vi gör en beräkning för 2021, så då är det 20,6%. Och som jag sa, vi säger 100 000 i vinst, då blir skatten 20 600. Vi delar då upp vinsten i 12 delar och då får vi ett belopp som är 1 717 kronor. Och det är det beloppet som Skatteverket kommer att dra varje månad från ditt skattekonto. Men om man istället tittar på om man har en enskild firma, då ser det helt annorlunda ut. Då räknas ju vinsten mer som lön. Så att om vi går med en vinst med 100 000 i en enskild firma så kommer det här uträkningen bli vad du kommer att deklarera för din egen firma i din självdeklaration. Så att den blir lite annorlunda beroende på om du har rotavdrag, räntor eller annat, skulder eller vinster som du behöver ta hänsyn till och läggs in i din självdeklaration. Det här exemplet är om det inte finns någonting annat i din deklaration. Först gör man ett schablonavdrag på 25 000 kronor och då får man ner överskottet i firman till 75 000 kronor. Och det här förändras ju inte, så att det är ju de 25 000 kronorna. Så att om du går med vinst 1 miljon så är det ju fortfarande 25 000 kronor. Så har man ett grundavdrag på 25 500 kronor. Så att du får en beskattningsbar inkomst på 49 500. Och det är också där, även om du tjänar jättemycket mer, så är det de här pengarna som är grundavdraget. Men de 49 500 ska du betala egenavgifter för, som är 14 706. Men så kan man också få en nedsättning på egenavgifterna på 5 625. Sen måste man ju betala kommunalskatt. Om vi tänker oss det är 32,2% som är ganska normalt, då är det 15 934. Men allt beror på vilken kommun man bor i. Och om det är med i kyrkan och annat. Så att man får ta det här på ett ungefär. Sen kan vi se här också, om man inte har betalat momsen under året så är det ju någonting som man måste göra också. Och då får man, som i det här exemplet, när man har gått 100 000 kronor i vinst, så är det 25 000 kronor som ska till Skatteverket för momsen. Så då borde man ha lagt undan 50 000 kronor i preliminärskatt och moms. Ser vi bara till preliminärskatten så är det 25 000 kronor. Och då blir preliminärskatten per månad 2 083 kronor. Ja, så fungerar den med preliminärskatten. Ni ska se den som en avbetalning till någonting som ni ändå måste betala till Skatteverket. Om ni har frågor till mig som ekonomichef eller CFO, skriv gärna i kommentarsfältet så ska jag försöka göra en video så snart jag kan. Ha det så bra!